98. 98. 98. Dvostruki veznici. Dubbel konjunktion. Dubbel konjunktion. Putovanje je bilo lijepo, ali previše naporno. Resan var trevlig, men för ansträngande. Resan var trevlig, men för ansträngande. Vlak je bio točan, ali prepun. Tåget var punktligt, men för fullt. Tåget var punktligt, men för fullt. Hotel je bio ugodan, ali preskup. Hotellet var trevligt, men för dyrt. Hotellet var trevligt, men för dyrt. On ide ili autobusom ili vlakom. Han tar endera bussen eller tåget. Han tar endera bussen eller tåget. On dolazi ili večeras ili sutra rano ujutro. Han kommer antingen ikväll eller i morgonbitti. Han kommer antingen ikväll eller i morgonbitti. On stanuje ili kod nas ili u hotelu. Han bor antingen hos oss eller på hotell. Han bor antingen hos oss eller på hotell. Ona govori i spanjolski i engleski. Hon talar såväl spanska som engelska. Hon talar såväl spanska som engelska. Ona je živjela i u Madridu i u Londonu. Hon har bott såväl i Madrid som i London. Hon har bott såväl i Madrid som i London. Ona poznaje i spanjolsku i englesku. Hon känner såväl Spanien som England. Hon känner såväl Spanien som England. On nije samo glup, nego i lijen. Han är inte bara dum, utan även lat. Hon är inte bara dum, utan även lat. Ona nije samo lijepa, nego i inteligentna. Hon är inte bara vacker, utan även intelligent. Hon är inte bara vacker, utan även intelligent. Ona ne govori samo njemački, nego i francuski. Hon talar inte bara tyska, utan även franska. Hon talar inte bara tyska, utan även franska. Ja ne znam svirati ni klavir ni gitaru. Jag kan varken spela piano eller gitarr. Jag kan varken spela piano eller gitarr. Ja ne znam plesati ni valcer ni sambu. Jag kan varken dansa vals eller samba. Jag kan varken dansa vals eller samba. Ja ne volim ni operu ni balett. Jag tycker varken om ballett eller opera. Jag tycker varken om ballett eller opera. Što brže radiš, to si ranije gotov. Ju snabbare du arbetar, desto tidigare blir du färdig. Ju snabbare du arbetar, desto tidigare blir du färdig. Što ranije dođeš, to ranije možeš otići. Ju tidigare du kommer, desto tidigare kan du gå. Ju tidigare du kommer, desto tidigare kan du gå. Što je čovjek stariji, tomu je udobnije. Ju äldre man blir, desto bekvämare blir man. Ju äldre man blir, desto bekvämare blir man.